Ja, nu är det semester och vi ska då ha en liten öl. Jag har inte vilken öl som helst som har speciellt namn det här. Jag kanske inte på ölen, men sättet det handlar om. Galopp. Ja, det är namn på en öl som serveras i ett vinglas som är då cirka 12,5 centiliter. Ett vitvinsglas alltså. Galopp syftar då på att du tar ölen när du är på språng. Eller inte har tid att dricka en hel öl. Jag har alltid tid att dricka en hel öl. Men uttrycket, det kommer då ifrån franska galopin, som betyder springpojke eller gatupojke. Tanke på mitt yrke då. Jag är inte springpojke. Men förr i tiden brukar just springpojkar i Frankrike få en liten öl som tack för besväret när det sprang med sina ärende. Därav uttrycket galopp. Ofta serverar då ölen ett vinglas då om 12,5 centiliter. Nu tar vi då och öppnar en styck stor burk. Norrländsk Sarek, det är min nya favorit av alla dess slag. Och häller upp en styck galopp. Olyckligtvis blev det en rejäl skumkrona, men det gör inte så mycket. Vi får låta den sjunka till lite grann. Tanken på att jag kör paket om dagarna då till företag och så, alltså en typ av form av springpojke kan man säga. Så tänk om jag skulle få en sån här, en galopp för varje leverans. Jag skulle inte klara att framföra bilen, så vi hoppar över och dricka öl på arbetstid. Nu är det semester, nu får vi. Jag säger skål och välkommen. Det var full galopp på den. Så tack än en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag gör idag på ett eller annat vis. Så ses vi i ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!